barn och hej alla vuxna. Vad kul att det har kommit så många hit och tittat på oss. Det är vi som är prinsessan. Det finns en sång, en sång som ingen hade hört, den ville höras, men den var alldeles för blyg. Inte en sång man hade världens stetoskop kikten att höra. Då träffar sången mig och jag sjunger den för dig. Den handlar om att allting ordnar sig som i sång. Thank you.
Ska vi köra? Ja! Prinsessan tar en ton, en musikalisk grej.